Har du någon positiv nyhet att berätta? Ja, att vi gör hemlagad mat till våra pensionärer som är eget boende. Som inte orkar laga mat själva. Okej, vad får de för någonting idag? Idag får de bland annat kallops och strömming. Oj. Och visningsdrag. Vad gott det låter. Det tycker de också. Tack ska du ha. Varsågod.